Hur mycket de laddar från start här. Jag tror bägge är intresserade av ledningen. Där är de iväg. Starten har gått i V75 avdelning 1. Alla hästarna travar. 2 Salerno, 7 Sukram du Gasås och rätt du hade Lennart. Kommer dykande. 2 Salerno först ner till plankan. Och det blir frågan om unge Patrik Södervall får överta. Hur ser det ut? Nej, det ser ut som att Goop vill försvara ledningen. Och han får nog ge sig här Patrik. Spetsstriden är avgjord. 2 Salerno tog hand om ledningen, så backas 7 Sukram du Gasås ner i ryggen på ledaren. Som trea på innerspår hittar vi nummer 1 Dark Tar. Gul kusk Lars Nordmark. Och så har Majan Kjell, en av favoriterna, hamnar tråkigt till utvändigt om ledaren. Vi har en öppning första 500 klockan på 1.13 underkant nästan. Favoriten Irish Online fick ett perfekt läge här i andra på rytter och har ju fått så här långt ett jättebra löp. Nu ser vi samtidigt då hur Svanstedt avancerar med andrans favoriten Laroff. Laroff som är van att gå tuffa löpningar, sändes iväg 1500 meter från mål, kommer dånan ut i spåren, landar och utvändigt om Salerno, då kan i positionerna. 2 Salerno nu med 10 Laroff utvändigt i ryggen på ledaren, alltså 7 Sukram du Gasås som andra häst i andra spår då. Där hittar vi då Majan Kjell. Har tempo första varvet på runt 1.16, jag är osäker på det. Snart bara varvet kvar då. Titta bak i fältet också faktiskt, vad som kan inträffa. När ska attacken komma till exempel från 3 Irish Online som nu sitter som tredje häst i andra spår. Har i sin rygg då nummer 6 First Snack. Ut på sista rundan då kom attacken från med 4 Stenkol och så tvingades Fricka avancera. Nu får han gå en tung väg sista biten. Nu ska det avgöras 700 meter från mål. Hur ser Arizonan ut Lennart? Arizonan ser väl bra ut så här långt, men en som ser mycket bra ut är Salerno i ledningen. Och Arizonan lär ju få vandra sista biten här ute i spåren. Salerno som är fjärdans favorit på sträcken här. Leder den här motorn snart bara 500 meter. Salerno som har en frisk gående Sukram du Gasås i ryggen utvändigt och ledaren 10 Laroff. Han kommer inte orka där från 3 Arizona. Han går lysande i tredje spår. Har med sig sin rygg då nummer 6 för snack. Laroff är på väg att ge upp utvändigt om ledaren. Det handlar just nu om 2 Salerno eller 3 Arizona. Väl från ryggledaren 7 Sukram du Gasås, men han får väl ingen lucka. Upploppsklockan ringer, här kommer de med 2 Salerno fortfarande med grepp om det hela. 3 Arizonan är stark utvändigt och Frick har väl satt sig till rätta. Han tittar ut och till höger, konstaterar att det här är klart. Arizonan har avgjort på ett imponerande sätt och blir att räkna med den här säsongen. Lita på det, det här var en bra prestation av nummer 3 Arizonan och naturligtvis av vite Jim Frick. I avgång för Gunnel Fredriksson från springspåret med Rikstens Frodo nummer 7 som dock inte ser bra ut. Galopp in i rågen kort som för 6 Brandis Kim som ställer sig snabbt. Och de är inne i första kurvan och det är trångt mellan positionerna. På gång i spåren, snabbstartande 12 Onyx Crown. Och så hänger då 7 Rikstens Frodo i tredje spår. Galopp också där för favoriten 3 Strider som är en knölig herre. Upp mot 500 meter då. Nummer 2 Ritzy Girl som har tagit hand om ledningen har utvändigt 12 Onyx Crown. Man passerar 500 meter där och då stannar klockan på drygt 1.17. 1.18 kanske. Onyx Crown pressar på det fram och övertar ledningen. Samtidigt avancerar då Gunnel Fredriksson med 7 Rikstens Frodo. 190 segrar har hon hittills Gunnel Fredriksson i karriären. Och klart hon är sugen med Rikstens Frodo nu också. Kommer från Boden alltså. Nu kommer andrans favorit när Brandis Kim farandes och det ska bli intressant att se honom för att en oerhört stark häst. Han brukar alltid få göra sina lopp själv här. Kommer ganska säkert döden sen. Långt ut i spåren han kört Lennart. Ja, jag vet inte vad det beror på. Han ser ut att få svar här en bit. Men Gunnar svarar och vi får se om han hinner ta upp och backa ner här för att det här blir inte alls bra. 18,5 första varvet och 6 Brandis Kim betrodd hemma hästkörs av Fredrik Sigberg. Kom i alla fall ner då som andra häst i andra spår i kamppositionerna när de är ute på sista rundan. 12 Onyx Crown en rysare leder med det hemma hästen 2 Ritzy Girl Jan Schön i ryggen. Gunnar Fredriksson utvändigt och ledar med 7 Rikstens Frodo. Strider på gång i spåren, favoriten efter sin galopp, starkare som tål att gå hela vägen. Brandis Kim satt kvar som andra häst i andra spår, det är du taktik. Ja, han tyckte väl kanske att han hade ödslat så mycket kraft där så att han chansar väl att han ska bli kvar där och få en lucka sen, vilket ser ut att bli också.
Gunnar Fredriksson skrek åt Riksten Frodo när han på vägen i sista kurvan. Onyx Crown gör upp total. Sju Riksten Frodo då med grepp om den med tre strider utvändigt som ser kanonfin ut. Och de två lämnar fältet. Det blir luckat, Lennart. Ja, som det ser ut nu så vinner ju faktiskt striden trots att den har haft en rätt så stor galopp, tycker jag. Du har rätt om Brandis Kim som håller farten föredömligt där ute i banan också. Fem Vista. Upploppsklockan ringer och kommer de in på upplopp med tre strider med lite grepp. Torsten Blomqvist, amatörtränare, har satt sig till rättan, tittar ut och tar kontroll på dig just nu. Ut i banan står spurtar flera hästar bra, det är mot Ivory Confident med tre strider just nu. Längst ut Ivory Confident som står spurtar strålar och hinner in säkert! Och det är en överraskning i den andra avdelningen genom blåvit kusk, Lars Lindberg. Händer, de är iväg. Snabb ut i banan, fyra Castor Café som störtar sig till ledningen. Tas mot invändigt av Go On Royal och så backas då Alf Richkropp ner i banan och hittar ryggen på två prinsärres en bra position. Trea just nu, nio Mullemon, en häst som normalt sett inte har i de här sammanhangen att göra. Och positionerna är då intagna. Storstadsbusen mycket, mycket försiktigt tagen från start. Näst sist i bild just nu. Det är bara nummer 7, Petit Dobios bakom. Första attacken kommer faktiskt från gamlingen, 12-åringen. First Nip som glider fram mot ledaren som passerar första 500 meterna där. Underkant igen 18-17,5 kanske första 500 meterna. Vi har alltså fyra Castor Café som leder med 8 First Nips utvändigt. Bjöd då två prins RS på en perfekt position som andres i andra spår. Jättebra placerad också. 5 Alv Richkropp som tredje häst i andra spår har bakom sig nummer 6 Mr. Spender. Med sin rygg då har storfavoriten nummer 3 Storstadsbusen. Nummer 7 Petit Obios avslutar. Man är på väg upp mot första 500 meterna med 4 Castor Café. I ledningen passerar varvet där och då stannar klockan på 1.19. Mycket måttligt tempo, det noteras Stig och Johansson som sänder iväg Storstadsbusen. Nu ska vi se vad som händer, om det blir så att Castor Café möjligen funderar på att släppa. Men det tror jag inte, utan Leif Vitas där i hästägarfärger. Väljer 1400 meter från mål bara för jag sa så att släppa till storfavoriten som då ganska lätt i alla fall har kommit till ledningen. 4 Castor Café, ryggen på ledaren. Tillhörde årgångstoppen som 4-åring. Han var bland annat 3 i svensk travderby. Det var i det året som Good As Gold vann. Har nu nyligen bytt tränare och jag tror att den här hästen har en hel del ogjort på tävlingsbanan. Storstadsbusen då på väg upp mot varvning för näst sista gången. Han passerar mållinjen där för ungefär 17,5 tempo mitt i loppet. Åtta First Nips går fenomenalt bra, han har hängt utan rygg hela vägen. Vi vet att i ryggledaren sitter 4 Castor Café. Andra par utvändigt har ju 2 Prins RS smugits fram och bakom nummer 2 Prins RS som 3 i andra spår då. 4-åringen 5 Alv Richkropp. Lennart Forsgren kommer att vänta så länge han kan, han har en lysande rygg. Mr. Spender däremot då i ryggen på Alv Richkropp som 4 i andra spår. Han har ju väldigt lång bit fram. Hör en klocka igång för mellanvarvet. Ledande 3 Storstadsbusen som snart ger sig in i sista kurvan. Där knäpper jag klockan och konstaterar att mellanvarvet gick på 15,5. Stig Johansson har alltså lagt ett hårt jämnt bestämt tempo på det här. Han är nu inne i sista kurvan, har 350 meter kvar. 8 First Nips är på väg att ge upp utvändigt om ledaren. Då kommer attacken från 2 Prins RS, drar med sig 5 Alf Richkropp långt ut i banan också. Nummer 6 Mr. Spender. Upploppsklockan har ringt, här kommer de. Storstadsbusen blåser på den fram, har skaffat sig flera längdersledning. Stig och tittar sig lite oroligt ut i banan. Därför att Mr. Spender avslutar bra, men saken är ju helt klar. Storstadsbusen tar plats i Olympiatravet på lördag. Han skär mållinjen där som suverän vinnare av det 7:e försöket till Olympiatravet. Stig H. Johansson. Ja, det ska bli roligt att se hur man lägger upp för taktiken med Bodbäckspol. Man provar rejält från start för att eventuellt ta ledningen och kanske få rygg på. Nej, han kan inte alls vara med här. Inte alls vara med från start. 3 Bodbäckspol. Galopp ut i banan för 6 Orvirus. Där inne 4 Tärning med röd kusk. Alf Jonsson till ledningen, så kommer då Borkrigel. Den 9-årige norrmannen. Dundrande ut i banan och hur enkelt som helst för han övertar ledningen. Bodbäckspolle har Jorma Conti fått fart på och nu kommer han också ångande. Men lär väl hamna
Det är tråkigt till den här tror jag. Ja, det är tredje spår genom hela första sväng och sedan nu går utvändigt om Borkrigel. Det luktar ju här åt att Borkrigel ska greja det här hur enkelt som helst. Vi får se, det har hänt större under än så här. Man kommer fram till första 500 meterna där och då stannar klockan på, ja det är en 24. Även Werner kom ju rätt så bra på det från sitt bakspår och sitter ju i tredje ytter här och det ska bli intressant att se vad han kan nu. Nummer 9 Werner som körs av Vitkuski i en frik har vunnit 27 gånger på V65 och V75 och är därmed den häst som är igång och tävlar som har vunnit flest gånger på Rikstoton. Kallit var också långt framme med sina 27 segrar men han är ju avelsings sedan flera år tillbaka. Då har ni positionen i alla fall, ni har storfavoriten 7 Borkrigel i ledningen, där har Jomar Bläckan, den skicklige norrmannen, fångat upp Bodbäcksbolle Jorma Conti utvändigt i ryggen på ledaren 4 Tärning som andra häst i andra spår. Där hittar vi Stig Lindmarks andra häst. Nummer 2 Lovin som är en bildskön häst. 26 första varvet på Borkrigel som ser bra ut där fram. Hur tycker du det ser ut nu Lennart? Ja det ser ju väldigt bra ut och vi får ju se nu då. Han har ju haft en tendens ibland då de har stridit sida vid sida att han vill ge sig. Men jag skulle tro att Jorma här försöker att hålla ett bra tempo så att de aldrig kommer i närheten av honom. Sist han var med på V75 uppe i Östersund så minns ni att han var totalt överlägsen. Borkrigel. Nu har i alla fall galopp för 4 Tärning. Nu har de kommit ut på sin sista långsidan. Jag tycker också att Bläckan skärper tempot, Lennart. Han tittar sig bak och tar ett ton i handen. Bodbäcksbolle verkar ha problem. Werner måste ut runt om. Så det galopp för 6 år virus igen. Werner var på väg att säga måste runt den tröttnande Bodbäcksbolle som inte kan vara med. De är inne i sista kurvan. Ja, galopp för Werner. Vad händer, Lennart? Ja, jag vet inte. Werner har ju tyvärr några gånger på slutet galoppera alldeles omotiverat tycker jag. Det här måste vara spel mot ett mål nu. Ja, nu blåser han ifrån och precis samma oefterhärmliga sätt som han gjorde sist han mötte den svenska eliten. Den här norrmannen är fantastisk. Inte nog att han är vacker. Han möts av publikens taktfasta applåder när han kommer in ensam på upploppet. Han har 10, 15, 20, 30, 40 meter ner till övriga och bara drygar ut på avståndet. Bodbäcksbolle kämpar på det här vapnet. Det här är en uppvisning i den högre skolan. Njut utav norrmannen som tar den sista stegen med mål. Jomar Bläckan tackar för varma applåder. Ger Borkrigel en välförtjänt klapp. Han avslutar underkant 25 sista varvet. En underbar uppvisning. Just nu. Ja, någon kanske. Last call for alcohol heter han. Ni har en stuken häst, nummer 5 Puket. Hur hon i nederkant visar att det är 3 Eges Messalina. Första reserv för 7, 8, 6 och så vidare. Och de är iväg. Starten har gått i den 5:e avdelningen. Lopp från start var det för nummer 9 Shamrock Bar som försvinner. Körning ut i banan från flera ekipage längst ut här. 7 Speedy Effort som försöker komma till ledningen för nummer 1 Sky Ebner. Och så är det galopp för Sky Ebner. I spetsstriden in i första kurvan så slungar sig favoriten Sky Ebner i galopp och är förmodligen därmed borta vill jag påstå. Det har också varit galopp i första kurvan för nummer 12, Absolut TT. Ja, Speedy Effort till ledningen i en trång situation in i första kurvan. Speedy Effort som kommer fram till första 500 meterna där och klockan stannar då på drygt 1:16. Eges Messalina avancerar ju här, fick ju tråkigt första 500, tredje spår, kom aldrig ner någonstans. Hamnar då snett utvändigt om ledaren den så kallade dödspositionen och Frick då med Irland eller nummer 8 See You in 2 Minutes bra placerad i ryggen på ledaren. Har bakom sig då nummer 6 Trouble in Bar. Kul namn på hästar här, även om det är utländska namn. Ja, det är det verkligen. Har också som i bra position nummer 2 Diana Casey med orange kusk. Det är Romes Bertil Fredlund som sitter bra till. Man kommer upp till första varvet där och stannar klockan på 19 drygt. Ja, det här kommer ju Jim att få jätteproblem att ta sig ut naturligtvis med det här låga tempot. Sitter alltså i ryggen på ledaren och är utjämnad åt konkurrenterna. Lennart, vad tänker man på när man sitter i en sån här läge? Avvaktar man bara eller vad rör sig i Fricks huvud här? Ja, han kan ju bara hoppas på att det händer någonting här nu för att han kan inte göra någonting själv här. De är ute på sista rundan då, attack igen från kön från galopperande Sky Ebner. Ni ser honom sticka fram huvudet i högerkanten. Vi har också då nummer 10 Amiral Gul på gång framför honom när 700 meterspålen passeras. Och 7 Speedy Effort ser bra ut där framme. En rysare på
gång också då. Nummer 10 med Holk ut som får dra det är en bit tycker jag. På väg in då i sista kurvan, 7 Speedy Effort med 3 Aegis Messalina utvändigt. Tredje spågård och 10 Amiral Gul, jättebra. Ryggledaren 8, see you in 2 minutes. Hur ska han få luckan? Ja, det kommer att bli jätteproblem. Det är svårt att tro att han kan ta sig loss här faktiskt. 11 Enrico Banco. Det kan bli en lucka här faktiskt. 11 Enrico Banco går också bra när upploppsklockan ringer. Här kommer de då med 7 Speedy Effort fortfarande i ledningen. Men är på väg att ge upp. Långt ut i banan 10 Amiral Gul. Det är lite grepp mellan hästar. 3 Aegis Messalina så kontrar 7 Speedy Effort på ett berömligt sätt. 3 Aegis Messalina ställer en allvarlig fråga sista biten. Men det är 7 Speedy Effort som sträcker på sig och ställer till med en överraskning på V75 i denna femte avdelning. Leif Vitas, Peter Segerkusken. Favoriten heter Dev Stingeling och har nummer 9 i detta sprinterlopp som är iväg där. Starten har gått, galopp för nummer 1 Speedy Bell och som ställer till stora bekymmer för 8 Prego Sal. Galopp också ute i banan för 5 Upline och 7 Carly. Inte oväntat var det 3 First Struggle som dök till ledningen från sitt gynnsamma utgångsläge vid kusk Robert Berg. Kommer då att få utvändigt 10 Magic Guys som leder igenom bra från sitt bakspår. Invändigt är också 4 Siggy Star som får 9 Dev Stingeling utvändigt. Dev Stingeling perfekt position andra par utvändigt. Favoriten känner du väl Lennart? Ja, jag har kört den några gånger och vunnit löpen också. Det här är ju nu precis som man förespådde med First Struggle i ledningen och han blir väl naturligtvis kanske svårslagen, men Dev Stingeling sitter ju perfekt till här och jag skulle förvåna mig om någon annan blandar sig in i segerstriden. Inget tempo alls, första 500 meterna lite bättre än 17,5 på min klocka. De är ute på sista rundan då med 3 First Struggle i ledningen, utvändigt 10 Magic Guy, ryggledaren 4 Siggy Star som du utvändigt har favoriten. 9 Dev Stingeling som sitter perfekt där. 8 Prego Sal som hamnar illa till från start, hänger med ryggen på favoriten som där 700 meter från mål ger sig iväg. Hur ser det ut Lennart? Ja, han kommer väl med största sannolikhet att bli kvar där ute. Jag tycker First Struggle får jaga, Berg får jaga ordentligt här, men han håller nog till svängen här. 18,5 gick varvet på betydligt bättre tempo. Det är ju en ren speeduppgörelse detta. De är in i kurvan. Dev Stingeling hänger i tredje spår. Utvändigt om 10 Magic Guy medan 3 First Struggle ser kanonfin ut där invändigt. Vad kostar det att gå så långt ut i spåren genom kurvan? Ja, det är klart att det kostar en hel del och tempot är väldigt uppskruvat här nu. Och en sån perfekt läge här är ju Torbjörn med Prego Sal. Upploppsklockan ringer. Här kommer de med 3 First Struggle i ledningen. Robert Berg har inte kört den. Nu rycker han undan det som går. 9 Dev Stingeling håller tempot bra. Mitt i banan längre ut 8 Prego Sal. Längst ut 12 Francesca Bowl. Det är 3 First Struggle som Robert Berg vinner en ren taktikseger med. Han är i mål där. Det här får tillskrivas Robert Berg kanske mer än hästen. Ett fint lopp i silverdivisionen det här. 2140 meter. Vem tror du tar ledningen Lennart? Ja, det är väldigt svårbedömt. Jag kan dem för dåligt, men Biasion vet jag ju snabb. Peter Untersteiner känns. Vi får se om man kör från start. Där är de väg i alla fall. Alla 11 hästarna travar så långt. Körning om ledningen från flera händer. Där kommer Lawn Mower nummer 6 ut i banan. Försöker få ledningen från 3 Royal Flowering. Trångt en bit där och så är det galopp för Bråna Express. Ja, det blev trångt där. Nej, det var inte Bråna Express utan det var Royal Flowering. Bråna Express, alltså galopp vid ingång till första kurvan. Galopp också några 100 meter senare för 3 Royal Flowering. Och båda Stig Lindmarks hästar är ur leken. Det är nummer 6 Lawn Mower som var snabbast. Första biten kommer upp till första 500 meterna där och då stannar klockan på 1.12. Ajajaj, stentuff körning och det är nummer 8 Mintjavari som rycker på utvändigt. Lasse Lindberg hukade sig ner och snuvar ledningen från han som älskar kanske ledningen mer än många andra. Det är Åke Sundberg bakom 6 Lawn Mower. Och vi har en ny ledare, 8 Mintjavari före nummer 6 Lawn Mower. Och jag upprepar att båda Stig Lindmarks hästar, 2 Bråna Express och 3 Royal Flowering har galopperat. Beaver River Pass var ju ett perfekt lopp. Bosse Eklund var hittat ut här i andra ytter och har inte behövt vara med och kört i den här hårda öppningen, så att han sitter verkligen på leken just nu. Tufft tempo i en 15 första varvet på ledande Mintjavari som nu snart ger sig ut på sista rundan med 7 Biasion utvändigt. Det är bakom då nummer 1 Beaver River Pass som i sin rygg har nummer 10 Bambino DJ. Ett Beaver River Pass som alltså sitter som andra häst i andra spår och tränas här i Bollnäs av Thomas Lund.
den unge succétränaren som har lyckats så bra under det senaste året. Vi blir på oss en trashank som nu kanske får visa lite grann av sin rätta kapacitet. Ut på sista långsidan, då stötte de bakifrån och Bo Ekli var tvungen att ge sig iväg med Beaver River Pass. Hårt tempo fortfarande, men det hårda tempot första varvet måste ju snart ut sin rätt, Lennart. Ja, Lasse Lindberg har ju öppnat stenhårt med sin och tycker han ser slagen ut här, och Biason i döden så har ju också gått ett tufft lopp. Det jag tror att det står här mellan Bo Eklöv och Bambino. Mitt i sista kurvan, då leder fortfarande nummer 8 Minja var under tuff press från 7 Biason. I tredje spår hänger ett Beaver River Pass klistrad där i ryggen. Nummer 10 Bambino Digi, där sitter också mellan hästar nummer 9 Janky Lou. Upploppsklockan ringer, här kommer de med nummer 1 Beaver River Pass med lite grepp då, va. 10 Bambino Digi mitt i banan ställer en allvarlig fråga. Jag tycker det ser ut som 10 Bambino Digi just nu. Örjan Kist har kört ett perfekt lopp. Han kontrollerar konkurrenterna och vinner en lätt seger i den avslutande avdelningen. En